Jag har en plan. Vi kör en drive-by. Martin sitter där. Ja, du får plats där. Vi måste vara sjukt snabba sen liksom. När vi står mitt på Stureplan så har vi inte så här lång tid på oss. Kan du inte snabbt inlåg, har vi bild? Plojar vi ut eller? Sikta på skärmen där uppe, Martin. Och sen ännu högre, för där har du loggan liksom. Där har vi den. Den som tutar lite. Sänk bilden. Ta det lugnt, ta en trean Martin. Sänk bilden. Dramatiskt. Det är bra. Mer än då. Nu kommer vakten. Nu kör vi. Vakten, välkommen.